Do some missy po. Kyl grisen ser på. Så skönt. Ja. Ett år senare mördades en 68-årig man i ett närliggande hus. I blickfånget en 41-årig kvinna. Det är så skönt. Och gift med en drunknad. Försäkringsbolaget If gjorde en egen utredning av drunkning. Eftersom man fattade misstankar kring en livförsäkring där 2,5 miljoner skulle ha tillfallit kvinnan. Enligt IF upptäckte man ett tidigare förgiftningsförsök mot man och andra omständigheter som tyder på brott. Det finns ett stort antal människor som faktiskt förtjänar att få veta vad som hände. Den 41-åriga kvinnan delgavs misstanke för knivmordet, men häktades inte och har nu rest till Thailand. Försäkringsbolaget beklagar att utredningsläget kring drunkningen är sämre nu än det varit om man agerat tidigare. Det är ju olyckligt att det har dragit ut på tiden, därför att bevisläget kommer att vara svårare. Det är snart ett år sedan. Jag får se den typen av saker. Finns det någon misstänkt? Vi har inte tagit ställning till om det finns någon misstänkt person i det här ärendet, utan det vi har beslutat är att de förundersökningen ska inledas. Sen får utredningen visa att jag säger godnatt. Här i studion sitter Hasse Aro också, kommentator. Han ser det